Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Skrivbord. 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 Knä. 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 Flytta. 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 Stövlar. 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 Ledsen. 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 Studie. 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 Sjunga. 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 Mor. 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 Ner. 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 Lära sig. Lära sig. Skrivbord. Skrivbord. Knä. Knä. Flytta. Flytta. Stövlar. Stövlar. Ledsen. Ledsen. Studie. Studie. Sjunga. Sjunga. Mor. Mor. Ner. Ner. Jobb. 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 Låna. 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 Köpa. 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 Igen. Igen. Igen.
igen bok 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 inbjudan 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 kanske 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 forta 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 baka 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 avsluta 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 jobb jobb låna låna köpa köpa igen igen bok bok inbjudan inbjudan kanske kanske forta forta baka baka avsluta avsluta simma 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 mycket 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 go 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 ringa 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 fot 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 oroa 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 dotter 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 valp valp
Valp. Valp. Tå. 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 Döda. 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 Simma. Simma. Mycket. Mycket. Go. Go. Ringa. Ringa. Fot. Fot. Oroa. Oroa. Dotter. Dotter. Valp. Valp. Tå. Tå. Döda. Döda. Runda. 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 Hård. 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 Jacka. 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 Läkare. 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 I. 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 Röd. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Fröken. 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 Varm. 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 Farbror. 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 Runda. Runda. Hård. Hård. Jacka.
jacka, läkare, läkare, i, röd, röd. Kolla på. Kolla på. Fröken. Fröken. Varm. Varm. Farbror. Farbror. Göra. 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 Kjol. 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 Rena. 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 Nacke. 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 Dryck. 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 Träffa. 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 Skicka. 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 Mun. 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 Läsa. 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 Kniv. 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 Göra. Göra. Kjol. Kjol. Rena. Rena. Nacke. Nacke. Dryck. Dryck. Träffa. Träffa. Skicka. Skicka. Mun. Mun. Läsa. Läsa. Kniv. Kniv.
Ung. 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 Leende. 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 Blomma. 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 Efter. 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 Blå. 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 Betala. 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 Svår. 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 Potatis. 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 Klocka. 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 Förstå. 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 Ung. Ung. Leende. Leende. Blomma. Blomma. Efter. Efter. Blå. Blå. Betala. Betala. Svår. Svår. Potatis. Potatis. Klocka. Klocka. Förstå. Förstå. Rik. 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 Arg. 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 Anka. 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 Våt. Våt. Våt.
Våt. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Springa. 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 Blåsigt. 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 Tillbaka. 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 Långsam. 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 Fråga. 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 Rik. Rik. Arg. Arg. Anka. Anka. Våt. Våt. Njut av. Njut av. Springa. Springa. Blåsigt. Blåsigt. Tillbaka. Tillbaka. Långsam. Långsam. Fråga. Fråga. Svag. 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 Caps. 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 Long. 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 Groda. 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 Elefant. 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 Steka. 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 Punkt. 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 Ring upp. Ring upp.
Ring upp. Ring upp. När. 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 Hatt. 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 Svag. Svag. Caps. Caps. Lång. Lång. Groda. Groda. Elefant. Elefant. Steka. Steka. Punkt. Punkt. Ring upp. Ring upp. När. När. Hatt. Hatt. Arm. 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 Skriva. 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 Lyssna. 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 Peppar. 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 Väder. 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 Prova. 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 Frånvarande. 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 Plocka. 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 Hata. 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 Måla. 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 Arm. Arm. Skriva. Skriva. Lyssna.
Lyssna. Peppar. Peppar. Väder. Väder. Prova. Prova. Frånvarande. Frånvarande. Plocka. Plocka. Hata. Hata. Måla. Måla. Hacka. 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 Tvätta. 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 Resten. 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 Brun. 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 Kort. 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 Orm. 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 Söt. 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 Gammal. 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 Hoppa. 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 Torr. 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 Hacka. Hacka. Tvätta. Tvätta. Resten. Resten. Brun. Brun. Kort. Kort. Orm. Orm. Söt. Söt. Gammal. Gammal. Hoppa. Hoppa. Torr. Torr.
Gaffel. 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 Uppsättning. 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 Kruta. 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 Bakåt. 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 Sjuksköterska. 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 Bakom. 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 Tacka. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Snabbt. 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 Delfin. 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 Gaffel. Gaffel. Uppsättning. Uppsättning. Kruta. Kruta. Bakåt. Bakåt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Bakom. Bakom. Tacka. Tacka. Känna till. Känna till. Snabbt. Snabbt. Delfin. Delfin. Tala. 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 Ris. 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 Tand. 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 Blåsa. Blåsa. Blåsa.
Blåsa. Innan. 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 Familj. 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 Värma. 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 Katt. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Mus. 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 Tala. Tala. Ris. Ris. Tand. Tand. Blåsa. Blåsa. Innan. Innan. Familj. Familj. Värma. Värma. Katt. Katt. Ha sönder. Ha sönder. Mus. Mus. Ge. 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 Dansa. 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 Sjuk. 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 Häftigt. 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 Smörgås. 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 Rör. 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 Häst. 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 Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Förlåt. Middag. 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 Salt. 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 Ge. Ge. Dansa. Dansa. Sjuk. Sjuk. Häftigt. Häftigt. Smörgås. Smörgås. Rör. Rör. Häst. Häst. Förlåt. Förlåt. Middag. Middag. Salt. Salt. Nu. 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 Vatten. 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 Tillsammans. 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 Bära. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Spela. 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 Säga. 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 Post. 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 Öppna. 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 Sväng. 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 Nu. Nu. Vatten. Vatten. Tillsammans.
Tillsammans. Bära. Bära. Tvärs över. Tvärs över. Spela. Spela. Säga. Säga. Post. Post. Öppna. Öppna. Sväng. Sväng. Både. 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 Tror. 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 Växla. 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 Små. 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 Tå. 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 Frukost. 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 Beröm. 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 Nötkött. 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 Sylt. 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 Skära. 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 Både. Både. Tror. Tror. Växla. Växla. Små. Små. Tå. Tå. Frukost. Frukost. Beröm. Beröm. Nötkött. Nötkött. Sylt. Sylt. Skära. Skära.
Vegetabiliska. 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 På. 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 Stor. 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 Fattig. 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 Studerande. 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 Brorsan. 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 Hungrig. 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 Svart. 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 Håll. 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 Ensam. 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 Vegetabiliska. Vegetabiliska. På. På. Stor. Stor. Fattig. Fattig. Studerande. Studerande. Brorsan. Brorsan. Hungrig. Hungrig. Svart. Svart. Håll. Håll. Ensam. Ensam. Fånga. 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 Billig. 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 Sälja. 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 Gris. Gris. Gris.
Gris. Passera. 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 Fläsk. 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 Bära. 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 Ha. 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 Skratt. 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 Dun. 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 Fånga. Fånga. Billig. Billig. Sälja. Sälja. Gris. Gris. Passera. Passera. Fläsk. Fläsk. Bära. Bära. Ha. Ha. Skratt. Skratt. Dun. Dun. Ben. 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 Penna. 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 Byxor. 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 Strumpor. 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 Kanin. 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 Alltid. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bra. Bra.
Bra. Bra. Godis. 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 Kök. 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 Ben. Ben. Penna. Penna. Byxor. Byxor. Strumpor. Strumpor. Kanin. Kanin. Alltid. Alltid. Tycka om. Tycka om. Bra. Bra. Godis. Godis. Kök. Kök. Väska. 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 Kock. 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 Lektion. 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 Björn. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Komma. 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 Ljuv. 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 Räkna. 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 Kläder. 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 Väska. Väska. Kock. Kock. Lektion.
Lektion. Björn. Björn. Skaffa sig. Skaffa sig. Koka upp. Koka upp. Komma. Komma. Ljuv. Ljuv. Räkna. Räkna. Kläder. Kläder. Tryck. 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 Skrika. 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 Skön. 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 Räv. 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 Stark. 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 Ägg. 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 Lycklig. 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 Moster. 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 Lila. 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 Myra. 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 Tryck. Tryck. Skrika. Skrika. Skön. Skön. Räv. Räv. Stark. Stark. Ägg. Ägg. Lycklig. Lycklig. Moster. Moster. Lila. Lila. Myra. Myra.
behöver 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 stå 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 ut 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 volleyboll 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 målning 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 hög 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar låg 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 lejon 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 get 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 behöver behöver stå stå ut ut volleyboll volleyboll målning målning hög hög ha kvar ha kvar låg låg lejon lejon get get lärare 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 gul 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 vår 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 öga öga öga
öga, mellan, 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 dra, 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 promenad, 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 gråa, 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 polis, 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 gå, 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 gå. Lärare, lärare, gul, gul, vår, vår, öga, öga, mellan, mellan, dra, dra, promenad, promenad, gråa, gråa, polis, polis, gå, gå, suddgummi, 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 mjölk, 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 flyga, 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 arbete, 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 använda sig av, använda sig av, använda sig av, använda sig av, borsta, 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 hjälp, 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 bra, bra,
Bra. Bra. Får. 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 Farfar. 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 Suddgummi. Suddgummi. Mjölk. Mjölk. Flyga. Flyga. Arbete. Arbete. Använda sig av. Använda sig av. Borsta. Borsta. Hjälp. Hjälp. Bra. Bra. Får. Får. Farfar. Farfar. Golv. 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 Klassrum. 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 Linjal. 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 Fylla. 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 Snabb. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Dålig. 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 Ursäkt. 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 Höger. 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 Socker. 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 Golv. Golv. Klassrum. Klassrum. Linjal.
Linjal. Fylla. Fylla. Snabb. Snabb. Stanna kvar. Stanna kvar. Dålig. Dålig. Ursäkt. Ursäkt. Höger. Höger. Socker. Socker. Dyr. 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 Bröd. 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 Fotboll. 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 Slips. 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 Dö. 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 Färg. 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 Kyckling. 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 Följ. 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 Smutsig. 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 Mormor. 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 Dyr. Dyr. Bröd. Bröd. Fotboll. Fotboll. Slips. Slips. Dö. Dö. Färg. Färg. Kyckling. Kyckling. Följ. Följ. Smutsig. Smutsig. Mormor. Mormor.
Sur. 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 Tumme. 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 Start. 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 Besök. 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 Anteckningsbok. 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 Kärlek. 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 Äta. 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 Törstig. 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 Tidigt. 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 Trevlig. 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 Sur. Sur. Tumme. Tumme. Start. Start. Besök. Besök. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Kärlek. Kärlek. Äta. Äta. Törstig. Törstig. Tidigt. Tidigt. Trevlig. Trevlig. Lätt. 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 Dröm. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Näsa. Näsa. Näsa.
Näsa. Leva. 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 Vän. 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 Säker. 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 Vänta. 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 Sova. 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 Bröst. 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 Lätt. Lätt. Dröm. Dröm. Fram tills. Fram tills. Näsa. Näsa. Leva. Leva. Vän. Vän. Säker. Säker. Vänta. Vänta. Sova. Sova. Bröst. Bröst. Byta. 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 Känsla. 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 Vilja. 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 Armbåge. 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 Djur. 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 Gråta. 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 Öra. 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 Kall. Kall.
Kall. Kall. Grön. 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 Tärningar. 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 Vita. Vita. Känsla. Känsla. Vilja. Vilja. Armbåge. Armbåge. Djur. Djur. Gråta. Gråta. Öra. Öra. Kall. Kall. Grön. Grön. Tärningar. Tärningar. Närvarande. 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 Hitta. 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 Stänga. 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 Prata. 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 Cykel. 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 Sax. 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 Dörr. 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 Tjock. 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 Axel. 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 Lim. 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 Närvarande. Närvarande. Hitta. Hitta. Stänga.
Stänga. Prata. Prata. Cykel. Cykel. Sax. Sax. Dörr. Dörr. Tjock. Tjock. Axel. Axel. Lim. Lim. Tandläkare. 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 Kropp. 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 Tallrik. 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 Ganska. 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 Mage. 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 Ansikte. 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 Anlända. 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 Stol. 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 Kontrollera. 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 Sitta. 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 Tandläkare. Tandläkare. Kropp. Kropp. Tallrik. Tallrik. Ganska. Ganska. Mage. Mage. Ansikte. Ansikte. Anlända. Anlända. Stol. Stol. Kontrollera. Kontrollera. Sitta. Sitta.
Aldrig. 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 Växa. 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 Fisk. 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 Sluta. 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 Runt. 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 Av. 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 Känna. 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 Börja. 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 Så. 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 Ful. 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 Aldrig. Aldrig. Växa. Växa. Fisk. Fisk. Sluta. Sluta. Runt. Runt. Av. Av. Känna. Känna. Börja. Börja. Så. Så. Ful. Ful. Lära. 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 Hund. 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 Mat. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha
Har på sig. Hoppas. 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 Baseball. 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 Falla. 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 Sätta. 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 Se. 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 Kör. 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 Lära. Lära. Hund. Hund. Mat. Mat. Har på sig. Har på sig. Hoppas. Hoppas. Baseball. Baseball. Falla. Falla. Sätta. Sätta. Se. Se. Kör. Kör.